Och ikväll är det äntligen dags för Håkan Hellström att inta Ullevi för den första av totalt 4 konserter. 2 år i rad har pandemin satt stopp för hans spelningar som skulle ägt rum när han firade 20 år som soloartist 2020. Men nu ikväll får han äntligen fira tillsammans med sina fans som trots den långa väntan har höga förväntningar på kvällen. Vi har ju väntat i 3 år på det här nu. Vi var ju igång vid 2018, 2019 var det. 2019 köpte bara biljetter. Så att det är... Ja, vi har väntat länge på detta. Det är jättestort. Det är min dotter som inspirerar mig till den här musiken. Vad är det som är så bra med Håkan? Det är texterna, det är hans utstrålning. Ja, det är det. Jag har riktigt höga förväntningar. Jag tror det kommer bli jättekul faktiskt. Ja. Många, det är... stor publik som kan alla låtar förmodligen. Jag tycker det är gött att bara köa och sitta här och köta. Och vi sjunger lite innan en låt tillsammans och sådär. Så får jag höra lite då? Oj, nej, det tror jag inte ni vill höra. Det sparar vi till sen.